Rehab The Phone House önskar riktigt god jul. Walt Disneys första klassiker, Snövit och de sju dvärgarna, nu på DVD. På VHS, Walt Disneys julfavoriter utan extra kostnad. Vad vore julen utan Disney? Kejsarens nya stil på VHS och DVD. Nalle Puh, vännernas fest på VHS. Från oss alla till er alla, en riktigt god jul. Anastasia är tillbaka. Anastasia, Freak of Nature, ute nu. När din favoritkändis blir blåst av Lennart Svan. En späckad DVD med det bästa ur TV3s blåsningen. Finns i din butik nu. Nu kan du rengöra silver, silvertallrikar, koppar, brons, rostfritt stål, guld och smycken. Precis som proffsen. Utan att skrubba, enkelt och på några sekunder. Använder du det internationellt patenterade rengöringsfatet som används på museer. Fyll bara på med varmt kranvatten och tillsätt vanligt salt. I saltvatten händer ingenting. Men Silver Star rengör ända upp till vattenytan. Hemligheten är den patenterade stjärnformen och den balanserade sammansättningen av Silver Star-fatet som snabbt tar bort missfärgningen enkelt och säkert. Silver Star är inget slipmedel och innehåller inga kemikalier. Därför rengör den de finaste pläterade föremålen och sliter inte ut ditt silver. Det är därför det används på museer och av professionella användare över hela världen. Silver Star rengör många föremål samtidigt och på några sekunder. Silver Star innehåller inga kemikalier och arbetar endast i saltvatten som inte skadar dina händer. Dina bestick kan därför dukas direkt utan lukt, eftersmak eller rester efter kemiska rengöringsprodukter. Vattnet tränger in i springor som annars är svåra att rengöra på djupet. Och eftersom du inte behöver skrubba blir det inte några repor. Det är därför det används på museer. Silver Star rengör även koppar, brons, de flesta mässingsföremål, rostfritt stål, guld och juveler och rengör ända in i halsbands- och armbandslänkar. Rengör dina diamanter, rubiner, safirer och alla andra värdefulla stenar snabbt och säkert i hemmet. Även stora föremål utan något krångel, bara varmt vatten och salt. Glöm de smutsiga trasorna och alla kemiska rengöringsprodukter. Silver Star-fatet håller livet ut. Och genom detta speciella tv-erbjudande får du inte bara Silver Star-fatet, utan du får också, inte bara en, utan två. Ja, två extra smyckes- och resefat. Ska vi spela kort? Nej, jag har ingen lust. Vi hyr en film då? Ja! Ska du med eller? De stänger snart. Men videobutiken är ju TV:n. Ja, så slipper vi gå ut i regnet. Som guldkund hos Viasat kan du nu beställa hem dina favoritfilmer med Viasat Ticket. Har du med chips också? Har du inte Viasat Guld, ring eller besök din lokala TV-handlare nu. Bang, ha. Sätt på skivan. Braun Synchro är den första rakapparaten med ett rakhuvud som rör sig i sidled och ger en effektivare och närmare rakning än du någonsin tidigare fått med Braun. Och den automatiska självrengöringen gör så rent att din rakapparat känns som ny varje dag. Braun, designed to make a difference. Med iType gör du din telefon intelligentare. Du får telefonbok, sms-funktion, nummerpresentatör och linjeväljare. Var intelligent. Beställ en iType nu. Nya Garnier Fructis Fresh. Nu är det slut med hår som lätt blir fett. Även efter T-banan. Och även efter krogen. Till och med efter nattklubben.
klubben. Nya Garnier Fructis Fresh. Det första stärkande schampot med aktivt fruktkoncentrat till hår som lätt blir fett. Håret håller sig starkare, friskare, lättare. Det är bevisat. Ända fram på småtimmarna. Garnier Fructis. Håret strålar med förnyad styrka. Killarna ser henne inte. Skolans cheerleaders driver med henne. Have you checked out her hair? Frizzball. You are princess of Shinovia. Me? Nu får hon sin chans att regera skolan. Från regissören av Pretty Woman och Runaway Bride. En prinsessas dagbok. Biopremiär 25 december. S-Club 7. Nya albumet Sunshine innehåller hitsinglarna Never Had a Dream Come True, Don't Stop Moving och nya singeln Have You Ever. Köp nya albumet Sunshine med S-Club 7 ute nu. Kan komma plötsligt. Katt. Treo lindrar snabbt och effektivt. E-Type är tillbaka med nya albumet Euro Forever. Här finns nya singeln Live. Totalt 13 nya låtar. Euro Forever, det nya albumet med E-Type, finns ute nu. Köp det. Nya silikon. Först med ett helt nytt format. Den är liten, den är tjockare. Perfekt för ditt liv och din handväska. Din hjälp behövs. Miljoner afghaner kämpar idag för sina liv med brist på vatten och sjukvård. De är på flykt från krig, förföljelser och svält. Din hjälp behövs. Sätt in ditt bidrag på UNHCRs bankgiro 452-1431, märkt Afghanistan. We are very proud to present My Travel. We have the major holidaymakers in one place. So now it's going to be very easy for the customers to find the best price. It's especially good for us at Wing, because we always have best prices. No, we have the best prices. Look. We are cheaper and we are also best hotels. This is a misunderstanding. You have so much for her. You have the best cheapest. På www.mytravel.se. Om en människa klagar på banken får hon problem. Men om 3,5 miljoner människor klagar får banken problem. En av tre svenskar har halsbränna. Många lider helt i onödan. Med en tablett Losec-mumps får du effektiv lindring upp till 24 timmar. Hela dagen, hela natten. Gör något åt dina besvär. Ta Losec-mumps. God dag, god natt. 24 timmar. Årets bästa rocksamling. Monsters of the Millennium 2. Den rockar. Världens bästa.
dessa seglare möts i världens mest prestigefyllda kappsegling, America's Cup. Nästa America's Cup är 2003 och Sverige har en båt med. Det svenska syndikatet heter Victory Challenge. Högteknologi blandat med tradition. Victory Challenge har tagit fram ett antal produkter anpassade till seglarnas krav. Dessa funktionella prylar med hög kvalitet kan du köpa i Vaski-butikerna. TV3 klubbmedlem. Handla Victory Challenge-produkter hos Vaski. Få Victory Challenge-pin på köpet. Vasa, du blir vad du äter. Julen är här. Geab The Phone House önskar en riktigt god jul. Programmet sponsrades av Geab The Phone House som önskar en riktigt god jul. I cornflakespaketen, exakt. Och var kommer cornflakespaketen ifrån? Blänkfabriken. Men där är det omöjligt att komma åt bilderna. En stor succé på de svenska biograferna. Jag har en plan. Jönssonligans allra första kupp. Lysande! Självklart. Lilla Jönssonligan och cornflakescupen tisdag 21.00 här på TV3. Braun Synchro är den första rakapparaten med ett rakhuvud som rör sig i sidled och ger en effektivare och närmare rakning än du någonsin tidigare fått med Braun. Och den automatiska självrengöringen gör så rent att din rakapparat känns som ny varje dag. Braun. Designed to make a difference. Nu har du chansen att vinna årets golfresa till Barbados. Ring 0718 311 00 och svara på golffrågor så kan resan bli din. Tävlingen är öppen 24 timmar om dygnet, alla dagar i veckan. Ring och tävla på 0718 311 00 och det kan bli du som får åka på årets golfresa. För mer info gå in på tv3.se eller tv3 text sidan 398. Hi, I'm back. This year I did my Christmas shopping in Europe. We decided not to buy too many presents this year. I got my husband, Adam, these beautiful shirts, and my daughter gets this nightgown. Gotta check the turkey. Isn't this gorgeous? I got it for myself. My son gets this sweater. You know, it isn't about how many presents you buy. It's the thought that counts. Nu kommer årets bästa rocksamling. Monsters of the Millennium Tour. Monsters of the Millennium Tour. Plattan innehåller alla de största rocklåtarna från artister med förstärkarna på 11. Monsters of the Millennium Tour. Den rockar. På TV3 Text hittar du allt från nyheter, aktiekurser och målservice till TV-guide och nöje. Gå in på TV3 Text och hitta allt du behöver. CEO. Digital photography from Olympus. For everyone. That means everyone. Nu släpps den ultimata konsert-DVD. U2 Live from Boston. Klassiker. Över 6 timmar med världens
Det här är ett verktyg. Det här är ett intelligent verktyg. Det här är en telefon. Det här är en intelligent telefon. Med iType gör du din telefon intelligentare. Skickar sms direkt från din hemtelefon, får en smart telefonbok och kan se namnet på den som ringer. Med iType får du dessutom en inbyggd linjeväljare. Var intelligent. Beställ en iType nu så får du också billigare telefoni genom Optimal Telekom. Ring 0200 21 00 91. 5 greatest hits.